Nästa. Bestäm linjernas slutning. Ska vi titta på de två punkterna som de har gjort. Så i A. Så ett där. Och ett steg uppåt. Då har vi ett där. Så K är lika med ett. Den här ettan där. Genom ett. Så har vi ett där. B. Då har vi ska börja från den här punkten. Det går bra också att börja från den här punkten. Jag ska sätta bort så här. Okej. Så börjar jag den här. Så går jag till höger. Så har jag ett där. Och sen går jag 3. När så har jag negativ 3. Så K är lika med negativ 3. Genom 1 är lika med negativ 3. Och nu ska jag sätta bort den här allting. Okej. Om man väljer att börja från den här punkten. Och då antingen du ska gå upp. Så. Så har du 3. Därför du ska gå upp. Men nu ska du gå till vänster. Så har du negativ 1 där. Så C är B fortfarande. Kan man skriva också att det är 3. Dividerat med minus 1. Så har du också negativ 3. Exakt samma. Se nu då. Från den punkten. Till den. Så har vi 2 stycken där. Sen går vi upp. Ett steg. Så har vi K är lika med. Det är ettan där. Så 1 genom 2. Alltså 0,5. Eller en halv. Ni får skriva en halv egentligen.